plan och vi spelar inte ens på samma bollplan. Vad känner du när du hör en sån sak? Hamza Chimaev som började sin MMA-karriär hos er. Ja, men spännande, så det finns en chans att vi får se en titelfight i år med andra ord. Varför skulle vi sätta samma datum som de 100 km bort? Det finns ingen logik i det. Right, vi är här på Odenplan. Vi ska träffa Zlatko Strogonak som är en av arrangörerna bakom Fight Club Rush som har två nya galor i höst. En av Sveriges ledande organisationer och Zlatko kan väl beskrivas som en Dana White från Balkan kanske. Kör vi! All right, Zlatko. Vi såg eran första gala på UFC Fight Pass i mars, FCR 8. Historiskt för svensk MMA. Nu är ni tillbaka i höst här med två nya galor. FCR 9 den 4 september och FCR 10 den 20 november. Hur känns det att vara tillbaka med två nya galor och avsluta året starkt? Det känns bra. Personligen skulle jag vilja ha fyra galor per år. Men det känns bra att kunna steppa upp från två till tre. Och just att få en väldigt... Alltså, mycket jobb under det här halvåret. För jag kommer inte ha det i semestern nu. Det kommer vara full fart fram till FCR 9. Och i samma veva ska jag börja planera FCR 10. Så det känns bra, för det känns som att man kommer till nästa level. Att man tar inte en gal i taget, man kör två samtidigt. Då blir det mer jobb. Och det är roligt, det är en utmaning. Och det känns jättebra. Du har ju klättrat snabbt med organisationen och landat på UFC Fight Pass. Och vad har ni fått för feedback från UFC efter det här debuteventet på Fight Pass? Alltså, de var nöjda. De var jävligt nöjda. Vi är med, de som är med. Så vi finns med och jobbar på än vad de var. De tyckte det var jättebra. Bra matcher. Många unga. Mycket statements. Alltså, mycket unga killar som är på väg upp. Och tjejer. Så det var jättebra feedback. De hade inte så mycket att säga utom att det var bra jobb. I stort sett. Och det känns skönt att få en sån feedback från en gala från en förrätt också från dem. Så det känns tryggt, men vi är aldrig nöjda. Vi vill bara bättre och bättre och bättre för varje event. Och det är det som driver oss hela tiden. Och nu har ni då en ny gala, den nionde i ordningen, den 4 september. Vad kan vi se fram emot på den här galan? Vad är det för fighter som du har bokat upp hittills? Jag kan inte se. Ni har ju sett lite grann de som har signat. Så jag kommer inte gå in vilka matcher som vi kan släppa. Men några av de namnen som ni har... Ni har ju sett lite namn som kommer möta varandra. Jag tycker det är ganska intressanta unga grabbar igen. Vad är Ladio Bravo, proffsdebut exempelvis? Exakt. Han skjorte förra gången, men nu blir det den här gången mot en väldigt tuff kille. Det blir upp över 10 proffsmatcher. Och det är första gången vi tar det här klivet över 10 proffsmatcher. Och det känns skönt. Det känns skönt, för då blir det mer en renodlad proffsgala. Men får vi ha amatörer kommer vi lägga in dem också. För det är så vi har fått fram de här namnen. Genom att ge dem att köra matcher. Ni satsar ju väldigt mycket på just de här unga talangerna. Det är lite er modell liksom, som ni kör med organisationen. Det är det. Till exempel Hamza, Tobbe, Andreas. Nu har vi nya namn. Felipe körde senast. Det finns mycket potential i Sverige eller Skandinavien som vi inte har sett så mycket av. Vi på Frontkick har ju fokuserat mycket på The Wolfpack som är de här talangerna från Allstar som tränar med Kamsat och Gustafsson och de här. Vi har Josefin, Lindgren Knutsson, Abdurrahman Nasrutin och Felipe Lima som du nämner. Vad är oddsen att vi kan se någon av de här tävla på galan i september? Stor. Det är stor. Fightkortet är inte helt klart. Det finns mycket saker som ska sättas ihop. Det är ju 3 månader kvar, men chansen är stor. Det ser vi fram emot. Och nyligen så hade vi Superior Challenge som är den ledande galan i Norden som har funnits väldigt länge. Och jag intervjuade ju Babak Ashti som vi har pratat lite om också. Det uppstod en situation där ni har en bokad gala den 4 september. De hade också ringat in samma datum och planerade själva att ha ett event den dagen. Vad tänkte du om det när du insåg att den situationen uppstod och det skulle bli någon form av konkurrens mellan er den 4 september? Jag tänkte inte så mycket. De har sina planer. De kanske har satt det här datumet för ett år sedan, så vi vet inte när de satt det. Men vi visste inte det, för varför skulle vi sätta samma datum som de 100 km bort? Det finns ingen logik i det. Vi hade ingen aning. Vi har ansökt om alla våra sanktioner till slutet av året. Och vi har satt det. Jag visste att de hade september, men jag visste inte vilket datum det är. Och det spelar egentligen ingen roll. Det jag vill säga är att det är inte så enkelt att byta datum heller. Förstår du?
du bokar hall, det är 100 saker som ska sitta ihop för ett datum. Och sen att du ska helt plötsligt byta, ibland är det jättesvårt att göra det. För jag har ju försökt att byta datum ibland och det blir problematiskt. Du kanske måste skjuta upp det 2 månader. Mm. Så om de vill köra det datumet där som där, liksom, det är dåligt för allihopa. Men det är som där. Mm. I slutändan så kan man sitta med 2 skärmar och kolla på det. Hemma, egentligen. Men de har sin strategi, vi gör våra strategier. Och vi kan inte alltid, vi kommer krocka, det är många golv som kommer upp. Man kommer krocka med varandra för att ibland sätter man samma datum och så är det. Helt enkelt. Och det är bara bra för svensk MMA. För vi måste steppa upp, de måste steppa upp. Alla golv måste steppa upp. För att göra ett bättre jobb och lägga mer tid på det här. Mm. Och det är i slutändan det som ger resultat. Precis. Och när jag pratar med dig om superior och sådär, vare sig privat eller intervjuer, så du har alltid varit väldigt respektfull och liksom väldigt tydlig med att du är tacksam för det de har gjort för sporten och liksom att ni också samarbetar med dem i form av att du till exempel har släppt dina fighters och tävlat på deras event och liknande. Men i den här intervjun som jag gjorde med Babak så dök det upp en kommentar som fastnade i mitt bakhuvud när han säger att vi spelar inte ens på samma bollplan. Vi spelar inte ens på samma bollplan, så att för mig det är inte liksom där jag vill vara. Och nu kan man ju, nu kan ju bara han förklara vad han menar med det, men vad känner du när du hör en sån sak? Jag fokuserar inte så mycket på vad han tycker så, om jag ska vara helt ärlig. Jag fokuserar på att göra det bästa jobbet vi kan göra på vår gala. De har varit med 13 år, vi har varit med 3. Det är stor skillnad. Mm. Men vi ser resultaten. Kolla gala 1, kolla gala senaste galan. Och kolla bara tillbaka till FCR 2 och FCR 1. Kolla vilka fighters som körde där och kolla vart de fighters är idag. Mm. Det är vad jag vill säga. Som sagt, de har varit med länge. Jag har stor respekt för det. För de kämpade när ingen vågade göra det. Och jag har sagt det tidigare. Det är han som har gjort en vägledning för oss alla hur vi ska jobba. Egentligen Osmaf. Men om jag ska vara helt ärlig så... Vi jobbar hårt. Och vi går upp tidigt på morgonen och vi kämpar för att bli så bra gala som möjligt. Att jag ska gå och fokusera på att bli bättre än superare, bli bättre än här, bättre än den. Man fokuserar för mycket på det. Man ska fokusera på sitt eget och göra det bästa möjliga. 100%. Och nu ska vi då säga att Superior Challenge har ju faktiskt... Det verkar som att de har flyttat sitt event till den 25 september. Så kommer det inte att bli den här krocken med eran gala. Nu kommer vi istället krocka med en annan svensk gala. Men tillbaka till dina planerade event och planerna för FCR. Så är det en sak som jag undrar. Det har vi också pratat om för länge sedan egentligen. Har du börjat tänka på om det är dags att ha titelbälten i eran organisation? För jag tänker så här, när ni vill skicka fighters till UFC till exempel. Ja. Man ser ju ofta att den som får bältet i en sån här organisation på Fight Pass. Det blir liksom enkelt för UFC att säga, det här är champen. Ja. Okej, han kan få ett kontrakt liksom. Har du tänkt i de banorna? Som jag har sagt. En gala skapar inte legitimitet innan 10 galor. Så jag tycker... Kanske novembergalan, för då har du 10 event. Ah. 9 kommer det inte bli som det ser ut just nu. Jag ville det, men jag fick inte igenom det hos alla andra. Ah. Men inom snart framtid, hoppas jag. Okay. Men inte på 9 i alla fall. Det är spännande, så det finns en chans att vi får se en titelfight i år med andra ord. Jag hoppas på det. Om vi har en match som vi känner att det här är en titelmatch. Mm. Den hetaste talangen i världen, inte bara i Sverige just nu, utan jag skulle argumentera globalt, är Khamzat Chimaev som började sin MMA-karriär hos er och gick inte bara en utan 2 matcher i FCR, både amatör och proffs. Och liksom, jag undrar lite, du som arrangör som var där och såg han fightas i början liksom, och sen nu vart han har stuckit iväg och hur stor han har blivit, liksom, hur reflekterar du kring det när du tittar på din resa, på hans resa och det som har hänt de senaste åren? Alltså, jag kommer första gången jag filmade honom från buren, den här videon jag sett på hans match, det är jag som har filmat det. Och jag säger, när han började jag bara, wow, men den här killen är helt flippat, alltså jag har aldrig sett det här i mitt liv efter första amatörtävling. Du är så här bra. Han bara gick in och brålade i buren och allting. Jag just så här, vad fan är det sant som hände i kameran? Man tittar i kameran och säger, vad fan är det här sant som, vad som händer nu? Och jag satt just med Hamzat förra eventet i samma arena. Precis, 8 event senare. Jag bara så här, kolla, vi är här och du är fucking megastjärna. Alltså, shit vad sjukt. När du tänker efter, det var 2017 där hände.
och han är världsstjärna. Vi är inte i närheten av hans nivå. Och det känns skönt att kunna se att folk går framåt som har varit del av den här resan från dag ett. Mm. Så känns det. Jag tror Jonathan knäppte en bild på just det där ögonblicket när ni står och reflekterar. Vi kan väl lägga in den i rutan här någonstans. Ja, det var där vi pratade om det. Typ. Vad skulle du beskriva att målen är? Jag vet att du fokuserar mycket på den internationella marknaden och inte bara i Sverige. Mm. Kan du berätta lite mer om det? Jag känner att mitt mål är verkligen här också. Vilket superior är jättebra. De syns ju jättestora plattformar. Men mitt mål är att synas här och överallt. Alltså, jag ska veta, jag har mer fokus nästan på scenen utom, alltså medien utomlands. Förstår du? Det är mer vad jag vill fokusera på. Mm. Jag känner att det kommer en långvarighet och mer effekt. Ja, det märker man ju med den inramningen ni har av eventen. När ni har en presenter som Ricky Wright, ni har kommentatorerna som är duktiga på engelska. Liksom. Och jag tycker det märktes väldigt mycket också när man tittar på Twitter och såna här saker. När ni körde nu på Fight Pass, att ni börjar få ögon från andra håll. Så du tittar lite på så här, Titan FC, LFA, Cage Warriors, de här typen av galorna då? Exakt. Det är, som sagt, jag vill ha den typen av galor här. Ja. Det saknas här. Och lägga pengar i unga fighters. För det är det Cage Warriors har gjort. Det är därför de har levererat så mycket till UFC. Det är det min fokus har varit sedan dag ett. Jag tror du vet om det. Jag har sagt det också tidigare. Mitt fokus är verkligen det där. Jag vill leverera med de här unga killarna och tjejerna. Vad tänker du så här i huvudet om du föreställer dig att en fighter skulle exempelvis vara main event på din gala och sen erbjudas UFC-kontraktet därefter liksom? Du väntar på det här första ögonblicket nu. Det är då det lyckas. Alltså, vi har haft en som har varit hos oss från Brave vidare. Precis. Men det är lyckat. Då tycker jag det är något som jag strävar efter. För det är så vår sport kommer växa här. Och det är inte bara jag som gör det hela allting. Det blir fler som sätter oss och gör det här tillsammans. Jörgen har jättebra öga för talanger till exempel. Min bror är jättebra hur vi ska marknadsföra det. Jag och Jörgen är mer matchmaker där. Och vi följer hela amatörscenen. Det är där du ser dem. Spännande. Här vi ser fram emot FCR 9 i första hand den 4 september. Och även FCR 10 den 20 november. Får vi se en titelfight? Återstår att se. Får vi se publik på plats? Återstår att se förhoppningsvis. Det får vi hoppas på. Men en sak är i alla fall säker. Det är UFC Fight Pass som gäller för Fight Club Rush. Ja. Även i framtiden. En av världens största streamingtjänster. Kör vi. Tack för det. En av Sveriges största plattform. Jag vet, det var jag på sig. En sak är i alla fall säker. Det är UFC Fight Pass som gäller för Fight Club Rush. Även i han måste ha en öl. Ja, exakt. Då sitter det direkt. Alltså. En sak är i alla fall säker. Det är UFC Fight Pass som gäller för Fight Club Rush. Även i framtiden. Signa upp er där så missar ni inte eventen i höst. Ja. Jag ska se.